Billerud levererar papper och lösningar till krävande kunder inom förpackningsmarknaden. Majoriteten av våra kunder finns i Europa, men vi bedriver också verksamhet och försäljning i Asien, Afrika och Sydamerika. Jag heter Jenny Asp. Jag jobbar som säljare på Billerud Scandinavia. Vi hanterar den skandinaviska marknaden och även den finska, den ryska och den baltiska. Vi har en lång rad olika kunder och de varierar lite i storlek också. Mindre, nästan småmansbolag, enmansbolag till stora multinationella företag. Vi på Billerud sätter kundens behov främst, oavsett var i värdekedjan denna befinner sig. Vi har blicken fäst i framtiden och bedriver ett innovativt och kreativt utvecklingsarbete för morgondagens hållbara förpackningslösningar. Nu när jag har jobbat här ett tag på Billerud så märker jag att de faktiskt erbjuder allt det där som jag eftersträvar från början. Det är högt till tak, det finns möjligheter att påverka, karriärmöjligheter, det är varierande uppgifter och det finns möjligheter att jobba i en internationell miljö. Efter att ha jobbat ett antal år på min tidigare arbetsplats så kände jag att det är dags för mig att vidareutveckla mig. Och när det kom sen en öppning här på Billerud så kändes det alldeles rätt. Dels för att jag har just haft produktionsteknik som inriktning på universitetet och även att bredda min kompetens. Billerud är ett stort företag med korta kontaktvägar i en smidig organisation. Vi välkomnar välutbildade och drivande individer som stödjer vårt arbete för framtiden. Billerud stöttar den individuella utvecklingen hos alla anställda och öppnar dörrarna till en karriär med kontakter över hela världen. Bland det roligaste med jobbet är alla olika kontakter man har. En av dem ska jag sitta på andra sidan världen med en kund och diskutera grejer och nästa dag så är jag här och pratar med operatörerna. Vill du arbeta i ett innovativt företag som genomsyras av en genuin omsorg om miljön? Där kvalitet och professionalism kombineras med en öppen atmosfär, då är Billerud en plats för dig.